Att vara borta från Bernhard känns, alltså när man är det ett längre tag så känns det fruktansvärt. När jag saknar honom extra mycket så brukar jag ringa mamma eller min syster eller min pappa på telefon så jag pratar med honom i högtalaren. Det kändes jättekul. Det var jag som hade tjatat på att vi skulle köpa en katt. Sen ville min pappa inte ha katthår hemma så jag hittade att det fanns nakenkatter. Och då kunde han inte säga nej. Om man grät någon gång, då kom GEISHA alltid direkt. Jag tror hon kände av att någonting var dåligt. Så alltid när man är lite ledsen så ska hon alltid komma och vara med en. I hate being away from VALDEMAR when I travel. He's like my little kid, so of course I miss him all the time. And if I'm feeling sad or sick, he's the best thing ever. We can sense each other. We have a bond. Ja, första gången jag träffade Loki så såg jag såg faktiskt en bild på honom och sen blev det kärlek vid första ögonkastet. Så om någon hade gjort Loki illa, det är typ det värsta som skulle kunna hända mig. Det känns lite som att han är mitt barn, så man kan ju tänka sig hur det skulle kännas. Så jag är ganska överbeskyddande. If we believe it enough, we can work together to build a perfect world where we embrace animals and confront the unfairness we expose on them for our own pleasure. Animals do not exist for us to take advantage of them. We need to embrace a more animal-friendly lifestyle. That is the logical step. We all admire and adore animals. So what's the difference between the animals that we care for and protect and those that we breed for our own vanity? Using 100% vegan ingredients is a natural extension of the belief in equality and a meaningful step to confront the exploitation of animals in the beauty industry. We respect life, we respect nature, and we love all animals. I choose friendly.